Tim Fjol lyfter ut det här singel 2. Vilket leder till att Malmö kvitterar till 7 lika. Otroligt spännande match där. Mycket mentalitet här nu. Och ork. Och Tim Fjol slår en dum smash som Andreas kan lätt returnera rakt och vinna poängen till 8-7 till Malmö. Andreas slår ut på längden. Vilket leder till att det står 8 lika i här singel 2. En fantastisk boll i här singel 2 där Andreas ligger ner flertal gånger men lyckas rädda upp poängen och Tim Fjol slår ut en smack på sidan. 9-8 till Malmö i här singel 2. Om vi ska kolla lite på stämningen här i hallen så är det just nu större delar av publiken. De står upp och följer Andreas Nilsson samtidigt som hela NBK-laget står bakom banan och skriker. Uppsala-laget håller lite mer cool stämning. De har ju varit i den här situationen ett antal gånger innan. Och just nu ser vi också att Timman har kvitterat till 9 lika i Hässingen. En enkel miss från Tim Fjol som droppar i nät. Vilket gör att Andreas Nilsson från Malmö har matchboll i Hässingen 2. Och ni hör hur publiken går igång här. Clear av Tim. Dropp av Andy. Andy lyfter. Tim slår en bra stopp. Andy lyfter. Smash av Tim. Och Tim smashar in den. Till 10 lika i här singel 2. Man ser Tim nu här. Kommer ni se ni i kanten här på bilden. Sitter där på huk och är nog otroligt trött. Men är som sagt en poäng ifrån ett SM-guld i lag SM. En poäng ifrån gott folk. Tim servar kort. Andres lyfter upp i backhand. Andre Tim smashar. Andres lyfter igen. Andres slänger sig för över den. Dropp av Andres. Lyft till Tim som slår diagonaldropp. Högt lyft av Tim. Clear av Andres. Upp till Andres som clearar igen. Tim slår i nät. En enkel miss av Tim. Vilket gör att Malmö tar och kvitterar i matchen till 3 lika. Och alltså gör att mixen här blir avgörande. Och just nu är det otroligt hög stämning i hallen. Och varna bredvid ligger Tim. Otroligt trött och besviken efter sin förlust här. Som sagt, mixen här blir avgörande och allt fokus ligger på den nu. Och Amanda och Patrik här har otroligt mycket support nu från publiken. Och har faktiskt vänt den här matchen lite till. Vi har ställningen här 17 lika i mixen.
Samtidigt som det är spännande här i mixen så vill jag passa på att ge en stor lov till båda singelspelarna, Tim Fu och Andres Nilsson, som bjuder publiken här på en fantastisk singelmatch. Över till mixen här igen och ställningar 18-17 till Malmöparet. Lundqvist Wallin. ...19-17 efter att Patrik slagit ner bollen. På banan bredvid så ligger Tim fortfarande kvar på banan och får stretching av sin lagkamrat. Det är helt tyst i hallen medan vi följer spänningen här. Gert slår ner bollen till 18-19. 18-19. För er som är nytillkomna tittare så är ställningen 3-3 i lagmatchen och vi ser just nu den avgörande mixten. Malmö låg alltså under med 3-0 i lagmatchen. Och har kvitterat till 3-3. Här ser vi lite känslor från Gert Kunka som missar en boll som han normalt sett brukar slå ner. Och Malmöparet har nu 2 setbollar vid ställningen 20-18. Fin retur av Gert här. Och de räddar en setboll. Ställning nu 19-20. Vi har en liten diskussion här angående bollbyte. Malmöpart vill byta bollen, men Uppsala-parten vill spela. Och där slår Malmöparet in matchbollen. Partikan ställer sig mot publiken och skriker. Det är en fin stämning här just nu som vi bevittnar. Det intressanta med det här är ju att retur, eller det förra mötet uppe i Uppsala, så vanns första set med 21-19 av Malmöparet. Det är exakt samma matchbild i den här matchen. Otroligt spännande att se vad som kommer att hända nu. Eller vad säger du, Peter? Jag håller fullständigt med. Vi hade ju också 21-19 uppe i Uppsala. Och exakt samma scenario ligger båda paren inför nu. Förra mötet vände ju Hjärta och Vanda till 21-12 i andra. Vi får se här om... Om Malmöparet har lärt sig en läxa eller Fyrisfjäderparet går in med samma inställning som förra matchen. Otroligt intressant och spännande att se hur andra sätt kommer att gå. I det förra mötet uppe i Uppsala så andra sätt så såg vi att Gert, som jag tyckte, han tog mer och mer initiativ och började visa sina duktiga mixkunskaper. Så det blir intressant att se här ifall MBK har studerat hur de ska spela mot det här duktiga paret Gert och Amanda. Vi ser fram emot andra sätt som alldeles strax ska dra igång. Och vi sitter faktiskt här och njuter, jag och Peter. Set. No, no.
Otroligt bra av Amanda som vaktar nät och är pigg och vaken och aggressiv på nät och lyckas slå ner den på Gartkunka. Valina har imponerat den här säsongen med sitt mixed-spel och har en silvermedalj tillsammans med Nico Ruppunen från Täby på SM. Intressant här att följa och se ifall hon kan fortsätta med den fina form hon är i. Bra gjort här av Fyrsfjärden. Matchbilden just nu, vi ser att båda paren försöker flytta på varandra ganska mycket. Det är inte det här hetsiga och snabba spelet, utan man försöker ha tålamod, vänta tills luckan finns, sen försöker man vinna bollen. Ställningen är alltså 6-4 till Malmöparet och det verkar som att Malmöparet är de som håller i taktpinnen än så länge. Vad tycker du om matchbilden, Petter? Ser det ut som första sätt att Malmö de trummar på här lite extra, men det är fortfarande väldigt jämnt som sagt. Vad tror du om matchen, Petter? Som det ser ut just nu så är det ju Malmöparet som styr matchen. Jag kan missa Amanda, men jag tycker ändå att det är Malmöparet som styr och ställer i matchen här. Jag tror att de har fått lite andra direktiv här nu från både Henry Horskanen och Staffan här som sitter bakom banan. Att kanske ner mig i bakplan med Gartkunka här, att de lyfter och klirar lite mer på honom så att han får röra på sig. Bra slag av Patrik Lundqvist. Trycker flack diagonalt där ingen står när båda Fyrisfjäderspelarna är på andra sidan av banan.